plunder, we rifle and loot. Drink up, me hearty, yo-ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Drink up, me hearty, yo-ho. Och det gör det där background, jag att med min bär och min pastor Inception. Got it. What? Den pastor i South Park. South Park. South Park. Woohoo. Oh yeah. Är du inte först du kommer, vet? No. Men Inception. Esbern, jag ger där nytt skilte. Jag ger där nytt skilte. You're getting old. Wait. Oh nej. Oh nej. I wet my bed while I sleep sometimes. What? What? Att det smästa ska vara välskrivet. Oj, ska jag stanta då, okej? Bara Esbern, han kan relatera till det. Ja. Så han vet inte vad de menar så. Inte vet. Jo, Esbern vet. Då. De ska inte ha lever, det är att hvis jag får kvar det här på YouTube så är lever reaktion till allt det som jag hittar. På kvart? Så är så lever reagerar för allt det som jag hittar vid mig när det reagerar. Jag stekte det på. Jag är inte alltid på. Curse on you! Curses! Curses! Go to the brick! Nej, because I don't have... Här är kanske ligga väl så väl. Du så Nej. Du så säger nej. Du var för glad det. Början då. Curses! Kill them all. Esbern. Curses! Curses! Curse on you! Okay, that'll do, Simum. That'll do. Phew. Curses! Nu kan se Garsnaren, Choco. Congratulations! Your mushrooms have reached level 2. Heat level 2. Hvis du ska slå hål i väggen, kör det så mycket så kommer något minst löst till svamparna. Ser det inte mycket. Att det är mycket. Nej, jag hade inte mycket här. Nej, jag hade inte mycket. Hade mycket. Jag pluntar, jag bara Bye. Hej tillsammans så har tittat minst rätt att greja. Akkurat som är. La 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 la. Ja, La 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 la. La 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 la. Jag vet inte vad det är för några saker. La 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 la. La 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 la. Annoying orange all over. Ja då. nej, jag gör det inte la la la, men jag gör det la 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 la. Då jag ger det en rätt till att köra det YouTube. Men så nöjs då att köra det som jag har sagt. Got this permission. Ja, men jag också var faktiskt, jag har allt non-klippt inuit. Ja, det görs det bra. Du släktar det. Det var bara en två dagar, två timmar också. Eman, kvar vill hitta tvär timmar. Jag fick ha det flera lilla parster. Så jag fick inte kvar 2 timmar det. Det var inte klart att det var cirka ett kvarter past du att det och allt är cool, allt är cool till man. Allt är cool. Och ska alla ha en EU-text för kom först. EU-text. Alltså talks du isne och på mig har vi kört ruiner eller det? Nej, jag tog på det B. Ja, men ta borde det till så det var the making of the Yeah, behind the scenes, huh? Behind the crash. scenes. The behind the scenes. Oh.
Är vi kvalt? Kanske Kvaltra hål. Nej, Hello. jag vill skoppa nu där. I wet my bed when I sleep sometimes. Jag såg helt sånt det hade man Jag har smart idéer till. Vad ska vi göra nu? vet så nej. Jag väcker fram ut. Stinker. Det var storma ut där. Ja, den. Okej, jag ska nog torska upp ett där. Jo. Ja, tack vill tacka. Okej, it's not quite the restar skrällsymbol. Okej. Skräll. Jag hoppas jag skräller skattakistan. Jag hoppas det lapar hela luften. Ja, det är skult. Okej, gott. Jag vill inte göra. Så Jag brukte som gett här med piss, ja. Faktiskt utan på den skicko. ja. Sunt i lägen, slämde det Nej. Hej, det bästa vi hade kollat på YouTube. Jag kan äntligen se att jag kunde se att det ser ut som bara. Så var nice. The transformation Jalva. Ja. Så den ena parten är det bara vi snackar om vi funderar där det är perfekt kanske kollat på YouTube så vi behöver jag snacka om. Ja. Tack för er så passionerat. Tänk när han ska inte tänka då på. Vi snackar om och tänkte spela YouTube och snacka om. Ja, akkurat. Bara akkurat. Vi kan det. Det är lunchen. Hur ska serien där? Det vet jag. Pirate Adventure, Simon. Pirate Adventure. Sjórænara. Nej, vad kallar det? Sjórænara. Det är vad ska man säga adventure ordla. Ska man bara se det The Return of the German. Bom bom bom. Jag kan säga att akkurat sjórænara crew. Satt där. Det är Smugface crew. Smugface bara. Smugface I crew. don't even know. Också. Nej, kan jag vänta till? The crew vi kvar eller också det där. Smugface. I don't know this shit. The crew vi kvar. Vi kvar. Yes. Yes. Ja, nu fick jag inte. Tappa tiden. Var ska jag så släppa fram en gärna margin till det kan bli en margin-aktigt tänk. Ha. Det elmet är dåpa. Det elmet. Ja, det är också löja. En parstverk som man må höra på han ta sig. Har man antas? Det sångstickar denna piss. Det är att joet, att tänker på allt joet, så hör man Ja. allt joet som är till. Jamaica. Ja, Jamaica. Ja, men vad ska vi få göra nu? För att pitcha en chapstar park vid tons av creature spawners i New som är då Bamma. Det är zombie budget. Det var en fjättle över det. Badass. Ja? Det var en fjättle, men så missade jag för garsna. Oj. Det är så fan så länge väg. Så får det nutchan. Vi får nutchan det 6 dagar om allt. Levi! Så, kan vi? Levi ska vi. Tid är det bästa. Jag ska vara vi. Ja. Ja, vi får vi. Okej, kan ska vi finna städer som borde ska vara? Ja, jag fann en städ här i som alltid språngt luften så det här kommer vi göra. Ja, men nu har jag inte. Oh. Vet för mig om mig. Nej, nu får jag att värna höra och förfärligt köra exakt. Oh yeah! Nej! Yeah! Nej! Don't! Nej! Jag play världen lite väl.
Jag var faktiskt skadad. Inte kapten, du får på fjallet. Okej. Ja. Och passa, Det- han är inte missat beinen. Du tror han så tjatar så ibland, du dör du så tjatar. Jag ränner Ja. med skärmsfär nu. Ja. Du är inte missat beinen eller på armen. Eller handen Ja. faktiskt. Du får känna armen. Iron Man. På handen. Början nu, jag är helt inte finns på vad jag coincidence. Coincidence. Jag är world hold jag med. Du Disconnect ju i att. allt slash att det steg som jag också gör. Så Nej, nästa den nu. The Chapstar Creeper tinge. Ska det vara till eller ska det vara här uppe? Ja, det ska vara fjäll men ja. Så kom så på en badla hade för fjällen nu. Kan är det? Vi är som du kan checka. Kanske du. Ja, så ska Vi är wow, ninja part. Ninja part. Lever det. Åh, väg. Oj. Ah! Kan det? Pardon me, Captain. Kom igen. Awkward silence. The static epic. Snöjt. Jag hade inte... Han var ute Det kaffe igen. jag. Det snöjt. Ja. Ja. Klarar du att hålla bägge igång? Okej, jag är inte over, jag är inte over. Chicken-lösna. Visners. Det är en ljus alltså. Då jag får bara räka mig, inte. Jag är Steindogs. Och ja, jag får räcka mer. Steindogs och Malmö, yes. Oh yeah. Det är så cool. Ganska spätje bättre än också. Det är projekt. Shoot. Du är på lägga. Simon, I'm lägga. Nej, jag gör inte. Ja, så går Jag du ut skulle med bara munnen. se weapon. I got a flower for you. Stäng av. Nej, jag kom till Simon. Det är skulle vilja. Det går till You're fired! Ska köra mig. Nej. Ja, Da. det går du ninja Simon. Vi käkar det. Kan du? Du är alla ninja i chatten. Ja, kan du Simon där inte fram på framför. Men jag har blomma. Jag slår han nu faktiskt. I'm sorry, Captain. Ja, men det... Simon. Det är det du ska säga. Nu har jag ett pork chomp till att ta en Captain. Jag vet vad du ska säga nu. Jag kommer att ge dig det. Ja. Nej, du skulle inte säga. Ja. Hur var det? Trees? Nej. Threesome. Nej, Mutiny. ja, mutiny. Nej. Levi. Kom över här. Kom igen. Vi ska straffa det för att to slay mig. Så... Kagen! Länge! Leva! Evil theme.